på er. Idag är det tisdag som alltid när jag youtubar. Jag är lite icke-befriad idag, så det här kommer bli en rolig youtube-klipp. Jag har ju ingen direkt budskap, eller det har jag alltid vågat vara själv. Sen jag gör det och sen jag accepterar livet. Ja, det är gamla vanliga. Gamla vanliga. Om ni har missat så finns det nya bilder på mig. Som är tagna i höstas. Nya modellbilder. Mitt tredje fotoprojekt. Eller fotojobb. Jag trivs ju bara framför kameran. Det liksom tänds en glädje i mig. Och jag njuter av tillvaron. Men alltså, en sak jag har tänkt på. Att på reklamen på TV så har de ju börjat med kurviga modeller. Även om de har samma hår precis som normala, så är det kurviga modeller. Och det är bra tycker jag. De har även börjat med mörkhyade. Men vad jag saknar, det är ju personer med funktionsvariationer. Att jag menar personer med som sitter i rullstol, som har blindsläpp, någon som har hörapparat, eller inte hörselskala. Jo, de har ju hörselskala också, de som har hörapparat. Jag hittar inte ordet. De ser man ju inte så mycket på reklam. Man ser ju bara en, och det är Ica-Jerry. Och det är bra att han finns och berikar världen. Men jag skulle uppskatta, eller jag skulle vilja i framtiden, eller inom snar framtid, att det kommer lite andra modeller. Här har vi en. Nej, nu var jag egoistisk kanske, men jag bjuder på det. Till en helt annan sak. I slutet av denna veckan, eller i mitten kan det bli, åker jag till Göteborg. Jag ska signera mina böcker på ICA Fokus mitt emot Liseberg heter det. Tappar ord idag. Ja, men det har jag skyltat med på mina andra sociala medier. Så gå in dit och kolla Moa Frikraft på Facebook. Och Frikraften på Instagram. Jag hoppas ni hörde det. Jag pratar lite otydligt idag. För att jag vet inte vad jag ska säga. Så nu kommer jag avrunda det här YouTube-klippet med en liten sång. Håller på det. Bjälleklang. Och tänka inga mer. Hej då. Ha det bra. Puss.